Jeg har alltid vært mye interessert av mennesker hvars beteende avviker fra normen. Jeg er også forfatter til en hemsida om palmemordet, en hollandsk hemsida, og to hollandske bøker om palmemordet. Og jeg var gjest i podcasten Palmemordet for to år siden. Just nu arbeider jeg på en ny bok, men jeg arbeider også med en ny dokumentærserie tilsammans med to andre personer som jeg vil nevne her. Den ene er Peter Isaksson, han er journalist på TV4 og jobbade förut bland annat på Dokument inifrån, SVT. Och Kajsa Ståhl, som är känd för Kalla fakta och några tidigare dokumentärer om Palmemordet. Dokumentärserien kommer att handla om GMP-objektet GH. Och som jag sa, det kommer också en bok om honom på svenska. Nej, exakt kan jag inte säga nu, men vi hoppas att allt ska vara klart i år. GMP-objektet GH kallar jag här Christer Andersson eftersom jag tror att nästan alla i det här rummet som har följt till exempel Palmerummet eller Flashback känner till hans namn. Här ser vi ett foto som jag fick från någon som kände Christer väl. Bilden publicerades först på min blogg. Och Christer står här framför sin lägenhet i Trångsund. Fotot är daterat 7 april 2001, alltså 15 år efter mordet på Olof Palme. Det jag kommer att berätta här är helt och hållet baserat på fakta och jag försöker hålla spekulationer till ett minimum. Och det är också så vi arbetar med dokumentären och jag tycker att det är ett viktigt arbetssätt. För att förstå vem som har begått ett mord måste man vara rationell och saklig, oavsett vem offret är. I det här fallet behöver man framförallt tre saker. Och det är vapnet, rätt ammunition och gärningsmannens möjligheter att utföra mordet. Dessa tre saker behövs alltid för att peka ut en gärningsman när någon har mördats med ett skjutvapen. Oavsett om offret heter Maria Johansson, Ulf Svensson eller Olof Palme. Allt annat är egentligen extra, det är indicier. Jag kallar dem bonusar eller extra eftersom de inte är nödvändiga för att fastställa vem som kan ha begått mordet. De förstärker bara misstankar. En sån bonus är ett motiv till exempel. Jag har full förståelse för alla som vill förstå varför Palme mördades. Och det är kanske också det största traumat. Varför skjuts en statsminister ihjäl i ett demokratiskt och fredligt land som Sverige? I diskussionen om Palmemordet läggs därför mycket stor vikt vid motivet. Men om man vill hitta den skyldige genom att bara utgå från ett motiv hamnar man snabbt i en labyrint utan utgång och det behövs mer. Så vitt vi vet är Christer Andersson den enda i Palmeutredningen om vilket vi med säkerhet kan säga att han hade rätt typ av vapen och rätt typ av ammunition och att han hade möjligheten att utföra mordet. Det finns till och med extra, som jag kallade dem, som gör honom ännu mer misstänkt. Bland annat också ett motiv. Mer om det senare. Jag går tillbaka i tid lite för att berätta hur jag hamnade hos Christer Andersson. När Olof Palme dog, då pluggade jag journalistik i Holland. Jag var intresserad av mordet redan 86, men för att förstå detaljerna kring mordet måste man kunna svenska. Och därför dröjde det till 2008 innan jag satte mig verkligen in i det. När jag väl bodde i Sverige gick jag till biblioteket och jag lånade några böcker om Palmemordet. Och det jag läste det var häpnadsväckande. Fanns det verkligen en konspiration?
I Belgien hadde jeg flere ganger skrivet om Brabant-morden. Det var en serie uløste brott på 80-tallet med 28 døde. Det cirkulerade också vilda konspirationsteorier om detta. Extremhöger skulle vara inblandat, Stay Behind skulle vara inblandat. Men när man tittade närmare på fakta visade det sig att hypoteserna främst drevs av opålitliga vittnesmål och tolkningar av uppgifter från vänner till släktingar till grannar till möjliga gärningsmän som sen visade sig ha ett alibi. Hur var det med Palmemordet? Så jag ville själv läsa, höra och försöka analysera vittnesmålen. Så jag letade efter förundersökningsprotokollet till rättegången mot Christer Pettersson och bland otaliga andra böcker som ni alla känner till läste jag också granskningskommissionens slutrapport. Det var en tung uppgift. Rapporten klargjorde att många av de vilda hypoteser som jag hade läst om ofta hade utretts, men sällan stöddes av fakta. Polisen hade visst arbetat hårt, men hade inte nått något resultat och faktiskt förlorat år av tid på att utreda tips och teorier från allmänheten. Så när jag började läsa om en ensamstående man med kodnamnet GH på sidan 955 var jag mycket skeptisk. Medan jag läste undrade jag hela tiden när meningen skulle komma som visade att inte heller den här mannen kunde vara gärningsmannen. Men för första gången på över 950 sidor hittade jag inte den lilla meningen. Det var ganska anmärkningsvärt. Inte mycket senare kom den danske författaren Paul Smith ut med boken Palmes morder. Han avslöjade att GH hette Christer Andersson, en person som hade begått självmord 2008 under märkliga omständigheter. Jag kontaktade Paul Smith eftersom jag ville veta hur tillförlitlig hans källor var och han var mycket hjälpsam. Jag hittade också några personer som hade känt Christer Andersson, men de ville inte säga något eftersom utredningen om Palmemordet fortfarande pågick. Som vi vet ändrades detta 2020. Dagen efter den omtalade presskonferensen begärde jag ut all information som polisen hade om Christer Andersson. Tyvärr hindrades researchen i Sverige då av coronapandemin, men trots detta lyckades jag också vinna förtroende hos några personer i Christers närhet. Detta gjorde det möjligt för mig att lägga grunden för min andra bok om Palmemordet, som kom ut februari 2021. I över ett år har jag nu jobbat med Peter Isaksson på en dokumentärserie och vi har nu direkt kontakt med Christer Anderssons släktingar, utvecklade en bra relation med personer inifrån Palmeutredningen som aldrig förut har uttalat sig i media och vi känner flera personer som en gång träffat Christer. Låt oss nu återgå till de tre villkoren för att hitta Palmes mördare. Vapen, ammunition och möjligheten att utföra dådet. Först och främst vapnet. Utredningen visar att Palme med största sannolikhet dödades med en Magnum revolver kaliber .357. Under åren av eftermordet spårade och testade polisen alla Magnum revolver av märket Smith & Wesson som lagligen ägdes i Storstockholm 86, utom en, Christer Anderssons. Jag ska lägga till att dessutom undersöktes Magnum-revolvrar från andra tillverkare och ett antal revolvrar i kaliber 38. Sammanlagt handlade det om mer än 600 vapenägare och 429 revolvrar med vilket ett provskott avfyrades, enligt siffror från Palmegruppen. Experterna är överens om att mördaren var en erfaren skytt. Christer Andersson hade ägt en Smith & Wesson sedan 1980. Han köpte vapnet tillsammans med en hemlig sportpistol. Och Christer var medlem i Akademiska pistolklubben här i Stockholm. Och medlemmarna säger att han var klubbens bästa skytt
Han blev till och med klubbmästare 5 gånger. Han sköt oftast med Hammerley, men använde Smith & Wesson i tävlingar med grovkalibriga vapen. Anmärkningsvärt, efter mordet på Olof Palme rörde han Smith & Wesson knappt. 1989, precis när rättegången mot Christer Pettersson pågick, deltog han i en tävling med grovkalibriga vapen. Och detta var den första och enda gången sedan början av 1986 som han troligen använde Smith & Wesson, så vitt vi vet. Hösten 89 frikändes Pettersson i hovrätten och då fick Andersson den första kallelsen att lämna in sin revolver för provskjutning. Ungefär vid den tiden såg hans bror fortfarande vapnet i Christers vapenskåp, men sedan dess saknas revolvern. Christer var den enda av över 600 vapenägare som aldrig svarade på kallelsen att lämna in sitt vapen till Palmegruppen för provskjutning, och han ignorerade också 2 påminnelser 1990. Men Christer hade tur. Det var inte förrän 94 som Palmegruppen kontaktade honom. Varför tog det så lång tid? Vi har 2 förklaringar. Administrativt kaos och troligen en förväxling, då en kriminalinspektör trodde att han redan hade besökt Christer Andersson 92 i samband med vapenutredningen. Under tiden har vi upptäckt att det fanns en annan sportskytt på den tiden som också hette Christer Andersson. I Palmeutredningen måste man vara extra uppmärksam om någon heter Christer. Andersson hävdade för polisen att han hade sålt revolvern till en knarklangare 92 eftersom han behövde pengar. Den historien lät osannolik av flera skäl. Ingen kunde dock ta reda på var vapnet fanns eller ens bevisa att han hade sålt det olagligt. Fakta. Christer hade rätt typ av revolvern 28 februari 86 och han var den enda som inte svarade på kallelsen att få sitt vapen testat. Och revolvern försvann spårlöst. Bara en liten notis vid sidan om. I början av 1990-talet letade polisen efter Lasermannen. Den rasistiska skytten hade setts köra en hyrd Nissan Micra. Alla personer som någonsin ägt eller hyrt en Nissan Micra uppmanades att träda fram. En person svarade inte, Jon Ausonius Lasermannen. I Nederländerna sökte polisen i 20 år efter den person som dödade den 11-årige pojke Nicky Verstappen. 1500 män ombads att testa sitt DNA. En man svarade inte. Gärningsmannen visade det sig. Tillbaka till Christer. Han hade vapnet kvar när han fick det första kallelsen, det vet vi. Men varför svarade han inte? I de första förhören sa han till Palmegruppen att han inte hade fått kallelserna. Men några år senare berättade han något annat. Då hävdade han att han inte hade svarat eftersom han var övertygad om att polisen ville göra honom till syndabock. Uppenbarligen litade han inte på ett negativt resultat av provskottet. Men hade han också den rätta ammunitionen? Vid mordet använde gärningsmannen Winchester Western Metal Piercing patroner, kulor av en ovanlig typ som bara såldes i Sverige under en relativt kort tid. I förhör nekade Christer till att någonsin ha haft Winchester Western patroner. År 2011, 3 år efter Christers död, tog polisen kontakt med materialförvaltaren på Akademiska pistolklubben. Rätt sent kan man säga, men ändå. Han hävdade att han hade sålt 10 metal piercing patroner till Christer, troligen 1983 eller 84. Han hade till och med 2 askar med såna kulor kvar. Palmegruppen tog 2 kulor från varje ask och lät undersöka dem. Blyisotopens sammansättning stämde inte överens med kulorna från mordet. Man antog därför att de kulor som Christer hade köpt hade en annan sammansättning än mordkulorna
och att de därför inte hade använts vid mordet. Utan att gå in på detaljer kan jag dock idag berätta att dessa kulor avfärdades 2011 på felaktiga grunder. Testresultaten är ingen anledning att påstå att mordkulorna inte kom från en ask från Akademiska pistolklubben. Vi står i kontakt med medlemmar i klubben och materialförvaltaren säger idag att det var främst Christer som köpte metal piercing-kulor i klubben. Så fakta, Christer hade rätt vapen och ägde rätt sorts ammunition. Nu kommer vi till frågan om Christer hade faktiskt möjlighet att utföra mordet. Vid tidpunkten för mordet bodde han i en lägenhet på Helsingegatan i Vasastan, 15 minuters promenad från Grand. Christer förhördes 10 gånger mellan 1994 och 2007. Han hävdade inledningsvis att han var sängliggande hemma med svår influensa under veckan den 28 februari. Men hans bror kom ihåg något annat. Christer hade hjälpt honom flera gånger under veckan med en flyttning och med att installera en stor spegel. Det senare skedde möjligen även den 28 februari eller en dag tidigare. Christers bror märkte ingenting. Christer var inte sjuk. Det verkade i alla fall så. I senare förhör pratade Christer inte mer om någon sjukdom. Han hade sovit, sa han, som han alltid gjorde klockan 23.20. Det var allt. Eftersom Christer bodde ensam fanns det inga vittnen till detta. Christer hade därför inget alibi och ljög möjligen i första hand om vad han gjorde på morddagen. Vi vet att Christer ofta tog promenader längs Sveavägen, det sa han själv. Och vi vet också, det berättade en släkting, att under de år han bodde i Stockholm gick Christer ofta ut på kvällen för att äta middag, även när han var ensam. Det är alltså möjligt att han träffade på Olof Palme av en slump när Palme stod i kö på Grand. Det är också möjligt att han sen gick och hämtade sin revolver, utrustade den med metal piercing patroner och återvände till biografen för att vänta på Palme. Så Christer hade vapnet, rätt ammunition och möjligheten. Sen kommer vi till bonusmaterialet. Kort sagt de indicierna som kan stärka misstankarna. Låt oss först titta på psykologin. Det krävs en viss personlighet för att kunna döda någon på det sätt som skedde i det här fallet. Och kriminologin visar att det är mycket osannolikt att socialt kompetenta medelålders män med ett stabilt jobb, en fast partner och ett trevligt socialt liv, till exempel reklamchefer på ett försäkringsbolag, plötsligt tar med sig en revolver till jobbet och dödar en statsminister utan anledning. Christer Andersson var annorlunda. Han var mycket tystlåten. Vi har inga bevis för att han någonsin hade en nära vänskap eller ett kärleksförhållande. Han gillade att umgås med människor som var socialt framgångsrika, men när han själv försökte ta sig högre upp misslyckades han. Christer var inte ointelligent, men han saknade uthållighet. I sin barndom var han svår att hantera. Hans mamma föredrog att inte ta med Christer till familjefester när han var barn, har vi fått veta. Vi vet att han hade kontakt med barnpsykiatrin och kunde oväntat få ett utbrott av ilska. Men han hade även en annan sida. Vid tillfällen som andra tyckte var stressiga kunde Christer agera mycket kallt och effektivt. Han räddade till och med livet på en annan medlem i pistolklubben när den träffades av en rikoschetterad kula. 1985 dömdes Christer för djurplågeri. Utan anledning hade han sparkat en liten hund och han ska också ha dödshotat ägaren. År 2002 slog han en ung tågpassagerare som fick en hjärnskakning. Christer hade störts av pojkens och hans vänners beteende.
Den amerikanske professoren James Clark specialiserade sig på att studera gärningsmän som utförde attentat mot politiker. Och de allra flesta hade liknande psykologiska egenskaper som Christer. Nästa extra. Palmehatet. 1980 sköt Christer Andersson en kula genom sin tv när Palme kom i bild. Det är när historien gick runt i familjen under lång tid och jag hittade källan till historien. Det var faktiskt Christer själv som hade berättat det inför en kusin några månader före mordet på Olof Palme. Palmehatet hade förmodligen förmedlats i tidig ålder. Enligt uppgifter fanns det även i släkten starka motståndare till Socialdemokraterna och deras skattepolitik. Det faktum att Christer som vuxen gillade att umgås med människor med en mycket konservativ bakgrund kan ha förstärkt detta. Släktingar antar att Christer själv röstade på Moderaterna. En bonus till ekonomin, ekonomiska problem. Den 17 maj 1980 var Christer den första som vann 1 miljon kronor på V65 i Solvalla det året. Han var besatt av spel. Christer köpte en fin lägenhet i Vasastan och flera andra dyra prylar. Och han investerade en del av pengarna i aktiehandel. Det gick bra ett tag, men hans sätt att handla var mycket riskfullt. Kursfallet på Stockholmsbörsen 27 februari 86 slog hårt mot honom. Nedgången berodde på en momshöjning på aktiehandel som offentliggjordes av Palmeregeringen samma dag. Christer blev inte omedelbart pank, enligt mina uppgifter, men han förlorade en hel del pengar den dagen. Mindre än 24 timmar senare stod Palme i kö på Grand. Christer Andersson återhämtade sig aldrig ekonomiskt från denna nedgång. Till motivet. Mord är alltid handlingar som drivs av känslor förutom utom yrkesmässiga mord. När en ensamvarg begår ett mord är det i de flesta fall resultatet av flera faktorer som sammanfaller. Christers personlighet, hans oförmåga att lyckas med något i sitt liv, Palmehatet och nedgången på Stockholmsbörsen kan ha skapat en potentiellt dödlig cocktail i det här fallet. Visst finns det andra människor med liknande problem, men de har inte Smith & Wesson, inga mental piercing-patroner och promenerar inte regelbundet längs Sveavägen när biograffilmerna börjar. Nästa extra. Christers utseende. Detta till vänster är den första fantombilden i Palmeutredningen, gjort bara några dagar efter mordet. Bilden föreställer den så kallade grandman, så som Morten Palme minns honom. Han såg mannen under bra ljusförhållanden. En citat. Ni känner igen källan. Gärningsmannen hade en stirrande blick, ljusblick. Kindknoterna är bulliga, han har vit överläpp, kort hals, uppdragna axlar, ett kompakt utseende. Jag citerar Lisbeth Palme. Vissa hävdar att Lisbeth hade fel och att hon såg vittnet Björkman. Faktum är att Lisbeth Palme var närmare gärningsmannen än något annat vittne och såg honom under bra ljusförhållande. Och hennes beskrivning passar mycket mer till Christer Andersson än till vittnet Björkman. Om vi studerar minnespsykologi ser vi att vi inte bör lägga vikt för stor vikt vid enskilda vittnesmål. Vår iakttagelse begränsas av ljusförhållande och position. Och om vi inte är förberedda är vår förmåga att uppfatta saker och ting inte särskilt tillförlitlig. Och vårt minne av en iakttagelse blir dessutom sämre för varje dag därefter. Vi lägger till och glömmer bort element och missbedömer tiden. Och därutöver kan frågeställningar från polisen i förhör påverka ett vittnes utlåtande.
Jag vill inte säga att vittnesmål är värdelösa, det är de inte. Men när man har fler måste man se dem som en helhet och leta efter mönster. Vilka iakttagelser finns gemensamt och passar ihop tidsmässigt? Bilden som vi ser är då att både vid Grant- och vid Motplatsen, liksom på Brunkebergsåsen och lite längre bort, iakttogs en stor man på minst 180 cm, troligen klädd i en tunn blå jacka som nådde halvvägs ner till låren. Flera vittnen talar om en jacka eller rock som avvek från de modeller som var vanliga vid den tiden. Mannen rörde sig på ett anmärkningsvärt sätt. Det fanns även i en av de tidigare förhör med taxichauffören Hans Johansson. Han hade, jag menar gärningsmannen, inte Hans Johansson, han hade en kraftig kroppsbyggnad med uppdragna axlar, utmärkte sig med en stirrande blick och bar händerna i jackfickorna. Folk som vi har talat med och som kände Christer Andersson beskrev honom i liknande ordalag. Christer var 185 eller 186 centimeter. Någon som träffade honom på den tiden minns att Christer ägde en trekvarts lång blå jacka på 1980-talet. Tyvärr konfronterades vittnena från Grant-mordplatsen eller längs flyktvägen aldrig med Christer. Inte ens genom en fotokonfrontation. Ett antal vittnen hade redan identifierat Christer Pettersson. Och Christer Andersson blev aktuell i utredningen först 95. Efter så många år är ingen identifikation tillförlitlig och skulle därför inte ha varit användbar i en domstol. Trots detta ytterligare en detalj. Christer Andersson från 1986 liknade mer den överviktiga Christer Pettersson från 89 som Lisbeth Palme kände igen än den magre Christer Pettersson från 86. Christers beteende efter Palmemordet. Omedelbart efter mordet bröt Christer med vissa rutiner. Han drog sig tillbaka tillfälligt från skyttesporten och först 87 återvände han. År 94 slutade han igen, den här gången för gott. Och det var det året som han för första gången kontaktades av polisen. En släkting säger att Christer bröt kontakten med honom direkt efter mordet. Detta var den person som visste att Christer ägde en Smith & Wesson och hade skjutit genom tv när Palme var i bild. De svar Christer gav under förhören var ofta förbryllande. Han undvek besvärliga frågor, var defensiv och visade en ovilja att samarbeta. Men eftersom revolvern och andra tekniska bevis saknades, anhölls han aldrig. De poliser vi talade med är dock övertygade om att han är den mest sannolika gärningsmannen. En polis som bodde nära Christer försökte vinna hans förtroende. Och det fanns en plan för att sätta infiltrörer på honom. Nästa extra. Sveriges bästa kaffe. Någon gång under andra hälften av 1980-talet fick Christer en ny vana. En eller två gånger i veckan fikade han på ett konditori på Sveavägen, mitt emot mordplatsen där det nu finns en Subway. Detta är anmärkningsvärt eftersom han då inte längre bodde i Stockholm. Han hade ingen anledning att besöka Stockholm så ofta för arbete, shopping, kultur eller vänner. Det verkade som om det bara handlade om kaffet, vilket är konstigt när man måste göra en omkring 45 minuters lång resa varje gång. Först 95, när polisen började misstänka Christer för mordet, höll han sig borta från konditoriet ett tag. Men på 10-årsdagen av mordet 96 sågs Christer igen. En extra till. Hans släkt. Flera anhöriga är övertygade om att Christer är mördaren. De säger det rakt ut. Vissa släktingar kontaktade själva polisen för att göra belastande vittnesmål.
Hans mor och bror sa att han inte hade gjort något, men hans bror förstörde frivilligt Kristers alibi. Hans mamma verkade inte alls förvånad över Palmegruppens intresse för Krister, har vi fått veta. Det sägs att Krister till och med erkände mordet för en kusin, men kusinen förnekar detta, även om den kusinen tror på Kristers skuld. Det är ovanligt att familjen till en mordmisstänkt person reagerar på detta sätt. Andra som kände Krister sa också till oss att Krister var kapabel att döda Palme. Hur slutade det med Krister? Självmordet. Krister begick självmord 2008 när polisen knackade på hans dörr mitt i natten och uppmanade honom att öppna. Polisen kom på begäran av brodern som hade fått ett brev där Krister angav att han var trött på livet. Detta bekräftas av en annan släkting. Det är säkert att Krister var deprimerad, men tidpunkten är ändå slående. Det var inte så att han redan hade gevären riktat mot sig när polisen kom. Till slut. Jag har blivit inbjuden hit för att tala om GMP-objekt GH. Och GMP står för gärningsmannaprofil. När det var klar 94 började Palmegruppen leta efter personer som motsvarade denna profil. Och det var så de hittade Krister. Samtidigt upptäcktes det att Krister aldrig hade lämnat in sitt vapen. Och han fick då kodnamnet GH. Gärningsmannaprofilen är kontroversiell. Jag anser att den brottsanalys som ingår i denna profil är logiskt och välkonstruerat och ger en rimlig förklaring till varför en ensam gärningsman är mer sannolikt än en stor konspiration. Trots detta har jag valt att inte diskutera gärningsmannaprofilen under denna föreläsning. Varför? Eftersom för att betrakta Krister Andersson som misstänkt behöver man inte ens den profilen, vilket jag hoppas att jag har klargjort. Vad händer nu? Det skulle vara till stor hjälp om Kristers revolver någonsin dyker upp. Även om NFC tror inte på att det är möjligt att koppla ett vapen till kulorna, kan en grundlig utredning ändå ge en viss grad av sannolikhet. Men var finns revolvern? Polisen bad allmänheten om hjälp i tv-sändningen Efterlyst, flera gånger faktiskt. Det verkar dock som om fel serienummer gavs vid den tidpunkten, vilket återigen berodde på ett administrativt misstag. Ibland var det kaos i utredningen, som ni vet. Polisen gjorde en husrannsakan i Kristers stuga 95 utan resultat. På grund av snön kunde marken inte genomsökas med metalldetektorer. I lägenheten där Krister begick självmord kunde polisen inte hitta något annat vapen än det gevär som han sköt sig själv med. Jag har ingen anledning nu att tro att släktingar vet var revolvern finns. En magnetfiskare och en dykare letade i Vedasjön, sjön nära stugan, men växtligheten gjorde ett sökande omöjligt. Det är en möjlighet att revolven finns där, men vapnet kan finnas var som helst egentligen. Så det är svårt. Slutfrågan. Dödade Krister Andersson Olof Palme? Jag säger aldrig att jag är 100% säker. Om det finns information som visar att Krister inte begick mordet, då vill jag otroligt gärna ha den. Men det finns inga sådana uppgifter hittills. Så när jag tittar på alla fakta som samlats in kan jag därför inte tänka mig någon mer sannolik mördare än GMP-objekt GH för tillfället. Tack!